och vi började 10 över, vi ska 45 minuter så vi hinner en till. Och då är det Sara Sixten, Moderaterna, som har en fråga till Maria Fegersten, Socialdemokraterna. Varsågod Sara Sixten. Tack ordförande, ledamöter. Det är med stor sorg i hjärtat vi ser en dramatisk ökning av ensamkommande flyktingbarn. Vi pratar om närmare 3000 barn som kommit under juli månad i Sverige till Sverige jämfört med 800 barn under 2014. Detta påverkar även Haninge kommun. Min fråga till dig Maria Fägersten, Socialdemokraterna, är det anslagsfinansierade strukturmedel som skolorna kan söka baserat på att 300 nyanlända barn ska komma till Haninge ensamma eller med familj. Hur ser nivån ut idag? Hur många beviljade strukturmedel har Haninge fram till vårterminen 2015? Och hur många nya ansökningar har kommit in nu under starten av höstterminen? Maria Fegersten, Socialdemokraterna, lämnar svar. Varsågod. Tack för frågan, Sara. Det är bidrag som vi har i nämnden utgår just från nyanlända. Jag har inte den aktuella siffran med mig här, men det har vi all möjlighet att få just i grund av förskolenämnden. Vi fick precis en rapportering från Patrik Lönn som berättade om arbetet som görs inom centralstödavdelning och att det finns ytterligare påfrestning just nu eftersom det kommer så pass många. Tack. Sara Sixten, varsågod. Hur kommer du att agera om pengarna är slut och behovet är större än aldrig någonsin som du säger? Hur kommer du att agera då? Slutreplik, Maria Fegersten, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag är inte riktigt säker på att jag förstår din fråga just nu. Utan om vi ser en ekonomisk uppföljning i nämnden som visar att vi har skolor som inte klarar sitt uppdrag utifrån att just det här bidraget möjliggör för skolan att uppnå sitt mål, så kommer vi naturligtvis att ta upp det ärendet i nämnden, precis som vid varje avvikelse i budgetrapporteringen. Tack. Och med det svaret är då ganska exakt på 45 minuter eftersom vi har tagit över ledamöternas frågestund avslutad.